checklistan här. Den första frågan på checklistan som vi ska kunna, det är att vi ska kunna förklara vad homeostas är. Homeostas. Det handlar ju om att homeo är typ likartad och stas är tillstånd. Så det här betyder att man kroppen ska hålla olika variabler inom liksom, de likartade nivåer hela tiden, optimala nivåer för kroppens celler. Så det handlar om hur mycket vatten som finns i kroppen, vilken temperatur, vilken pH det är, hur mycket, vilket blodsockervärde det är och hur många, vilka joner som finns och i vilken koncentration. Så de sakerna handlar homeostasen om, se till att hålla miljön för kroppens celler optimal så att de kan överleva. Sen var vi inne på andningssystemet och då skulle ni kunna beskriva hur däggdjurs lungas anatomi ser ut. Och då pratar vi tidigare om att däggdjurslungan har ett luftrör, trakea, som när det kommer ner till bröst, ungefär hjärthöjd, delar upp sig i två bronker, en till vänster och en till höger lunga. De delas sedan upp sig i tunna rör som heter bronkioler som lutar sen i och delar upp sig mer och mer och slutar i blinda gångar som små blåsor som kallas för alveoler eller lungblåsor. Och gasutbytet sker här i alveolerna. De är täckta på då, ja, beror på om man är som man säger sig själv inne i de här gångarna i lungan så är blodkärlen på utsidan då. Så de täcker alltså alveolerna och det är mellan blodet i de här blodkärlen och luften i alveolerna som det sker ett utbyte. Och då är det diffusion som styr transporten in och ut från blod, eller mellan blod och mellan luften i alveolerna. Och då är det koncentrationsskillnaden som avgör åt vilket håll nettoförflyttningen av gasmolekyler sker. Så i blodet då, som kommer till lungorna från lungartären så är det ganska lågt med syre. Så då sker en nettotransport från luften som är inne i alveolerna till blodet. Och hemoglobin hjälper till här. Så syrgasmolekylerna som tar sig in i blodet binds upp i hemoglobin i röda blodkropparna. Och det gör att de inte räknas med då sen i den här förflyttningen. Så då är det hela tiden en väldigt stor skillnad i koncentration mellan blodet, alltså hur mycket gas som är löst i blodet och det som finns i luften. Så det sker hela tiden. Det hjälper att upprätthålla ett flöde av syre från alveolerna till blodet. Och likaså egentligen för koldioxid, och det tar ju för andra vägen. Det finns mycket mer koldioxid i blodet än vad det finns i den inandade luften. Om vi tänker på vad gaskoncentrationen är i luften så vet jag att det är cirka 400 ppm, alltså parts per million, delar per miljon, som är koldioxid, medan det är 21% som är syrgas. Så då diffunderar det koldioxid från blodet in till alveolerna som vi åker ut med utandningen. Andetagen går ju till på sätt att diafragma, den här muskeln som är delar in för buk och brösthåla, när den kontraherar så ökar volymen i brösthålan. Och det här leder till ett negativt tryck i alveolerna, så luften sugs ner för att utjämna den här tryckskillnaden mellan luften utanför och i alveolerna. Så det är en nedsugning då kan man säga. Man kan även expandera brösthålan med hjälp av muskler i revbenen för att återigen göra den större. Och andningen kontrolleras dels med liksom rena homeostasmekanismer, alltså att se till att det finns tillräckligt mycket syrgas och tillräckligt mycket koldioxid. Och då är det egentligen faktiskt koldioxid, hur mycket koldioxid finns i kroppen som är viktigt. När det finns mycket koldioxid så löses det i blodet och bildar kolsyra och det sänker pH. Och det finns det sensorer för, dels i perifera nerver, ute i till exempel kärlen som är nära aorta och stim och delas upp mot huvudet.
Där finns det receptorer som tittar på dels pH, men även så tittar de direkt på hur mycket syrgas och koldioxid som är löst i blodet. Och det finns även direkt i hjärnan som kollar på blodet som åker igenom hjärnan, vilket pH det har. Och de två kan påverka, det kan få andningscentret i förlängda märgen i hjärnan att öka upp andningsfrekvensen. Men sen har vi också den här viljestyrda kontrollen, att vi kan bestämma oss för att hålla andan. Det finns även några andra saker som till exempel retningar på lungan och sådär, och luftvägarna för att hosta, som också påverkar andningen. Och vad händer när man är fysiskt aktiv när man är vilande? När vi vilar så är andetagen cirka en halv liter, och vi tar 12 stycken per minut ungefär, så det är ungefär 6 liter luft som åker in och ut i lungorna per minut. Men när vi är i hög aktivitet så kan både de här volymen öka i per andetag, och det är flera av dem, så det blir cirka 180 liter per minut. Så det kan förändras ganska mycket. Sen har vi immunförsvaret. Ett patogen, det är ju olika former av mikroorganismer, ett samlingsnamn för dem som kan infektera oss och skada oss. Och det är ju virus, svampar, bakterier och till exempel parasiter som olika maskar. Men det finns även andra encelliga organismer som kan ge olika infektioner. Jag hade ett helt antal exempel här i PowerPointen som ni har tittat på tidigare. Och ni behöver bara kunna några av något exempel. Så till exempel HIV-viruset orsakar HIV-infektion som leder till AIDS. Det är ett exempel. Det finns även andra. Och hur kan vi behandla antibakteriella sjukdomar, eller förlåt, bakteriella sjukdomar? Det är med antibiotika framförallt. Det är den stora revolutionen sedan 1920-talet som har räddat miljontals liv. Och det här antibiotika, det är så bra för att det agerar, bryter sönder eller skadar celler som bär på specifika strukturer som bara bakteriecellerna har. Oftast, då de bästa i alla fall, de till exempel kan attackera bakteriernas celler, och de har inte vi, så att då skadas inte våra celler. Men det finns även andra saker som de kan attackera, till exempel har bakterien lite annorlunda ribosomer för att tillverka proteiner. Och när de attackerar dem så attackerar de väldigt sällan våra egna ribosomer, så det är få biverkningar. Ibland kan det vara cellmembranen som attackeras, och då kan det däremot finnas lite bieffekter på oss själva. Celldelning går också bra. De som stoppar bakteriens celldelning kallas för bakteriostatiska. De som attackerar cellväggen och förstör och dödar dem. Det är bakteriocida. Men den här antibiotikaanvändandet kan leda till att bakterierna får antibiotikaresistens. Notera att det är bakterier som blir resistenta mot antibiotika. Det är inte vi människor som blir resistenta, utan bakterierna. Och när de infekterar oss då, så fungerar inte antibiotika längre. Och ju mer vi använder antibiotika, ju större risk är det att bakterierna blir resistenta. Och det gör ju svårt för framtida generationers möjlighet att behandla de här sjukdomarna. Och då har vi direkt ett hot mot den hållbara utvecklingen. Att vi ska inte använda resurser idag på sätt som gör som äventyrar framtida generationers möjligheter att tillgodose sina behov. Så ju mer vi använder antibiotika, ju sämre är det. Så vi bör alltså använda antibiotika sparsamt när det väl behövs. Och då finns det många exempel på felaktiga användningar. Till exempel när man behåller antibiotika efter man gått igenom en behandling och sen tänker att nu kan jag använda det här när jag känner mig lite dålig. Ibland så får man fel diagnos och får recept. Ibland kan det vara receptfri antibiotika, eller om man slänger antibiotika på sätt som inte ska göras, så kommer det ut i naturen, och bakterierna som utsätts för den kan då kan det vara någon i den bakteriegruppen som är resistent, och då är det den som gynnas. I vår matproduktion använder antibiotika i djurhållning, men jag tror även i vissa fall så gör man det mot även när det gäller grödor.
Och det är hundratusentals människor, och då blir då bakterierna som bor bland djuren resistenta möjligtvis, och de kan sedan infektera oss människor. Så det är inte köttet som vi äter, utan det är miljön kring djuren som där bakterierna blir resistenta och sen kan attackera oss. Och det uppskattningsvis dör redan hundratusentals människor årligen av till följd av antibiotikaresistensen. Och om vi inte påverkar hur den här resistensen utvecklas, så uppskattar vissa att vid 2050 så kommer upp till 100 miljoner människor per år att avlida på grund av antibiotikaresistens. Och hur bildas antibiotikaresistens, eller hur blir det vanligare bland bakterier? Då kan vi använda vår vän evolutionen för att göra detta. Och då fick vi lära oss att mutationer i arvsmassan leder till att nya egenskaper bildas. Och när vi använder antibiotika så leder det till att det blir ett naturligt urval. Alltså miljön förändras så att bara de som har egenskapen och det genetiska materialet för resistens kommer att överleva. Och det är endast de som för sitt genetiska material vidare. Och då förändras det genetiska materialet i bakteriepopulationen över tid. Alltså de som frekvensen av de som är resistenta ökar. Och då har vi evolution. Det som gör att bakterier är lite särskilt det här är att de har en väldigt hög cellbildningsfrekvens. Och det är under celldelningen som mutationer uppstår. Och att då finns det en högre risk eller högre sannolikhet att just bakterier eller antibiotikaresistenser uppstår. Dessutom, de resistenta kan överföra genetiskt material till andra bakterier. De har ju de här plasmiderna de kan använda för de här extra ringformade DNA. Där det finns då gener som uttrycks väldigt ofta, och de kan kopiera de här och skicka över till andra bakterier med hjälp av sina så här små utskott som de har på kroppen, eller på kroppen på cellytan. Det kallas pili. Dessutom kan bakterier äta upp. Om man kan säga, om bakterier dör i deras omgivning så kommer det att genetiskt material hamna i omgivningen. Och bakterier kan ta upp det här och infoga dem i sin egen DNA. Och då kan det också förstås vara bakterier eller antibiotikaresistens. Detsamma gäller faktiskt virus. Virus kan också mutera ofta och bilda nya former. Och då funkar egentligen längre de gamla vacciner vi har. Utan då måste vi skapa nya vacciner hela tiden. Eller eventuellt fungerar inte vacciner som vi har. Då måste vi skapa nya. Så det är så det hänger ihop. Immunförsvaret har ju två olika grenar. Dels har vi det ospecifika och det specifika. Och det ospecifika, det är ju, kan vi säga, att det agerar mot allting som infekterar oss, alla patogen. Och det agerar snabbt. Den finns ju liksom ute på plats i vävnaderna hela tiden. Och så fort det kommer in en patogen så kan de attackera det. Men det är lite mindre effektivt då än det specifika, som däremot bara kan agera mot vissa patogen. Det går långsamt för att komma igång, särskilt när det är en ny infektion, alltså en nytt form av patogen som vi inte har blivit utsatta för. Men när det väl kommer igång så är det väldigt effektivt. Och de saker som ingår i det ospecifika, det var ju olika former av barriärer som huden, magens låga pH, slemhinnorna i ögon, näsa och så vidare. Olika immunceller som makrofager, neutrofiler och natural killer cells. Och så har vi två typer av reaktioner, inflammationerna som uppstår på grund av aktiviteten från våra immunceller när de bekämpar sjukdomen. Och feber som höjer temperaturen och försvårar för bakterierna att celldela sig. Det specifika immunförsvaret består av immunceller som finns i lymfsystemet, lymfocyterna. Det är T-celler och B-celler. Och de är där då för att producera antikroppar. Och antikropparna är olika proteiner som vi snart kommer att kolla vidare på. Och immunitet, det är när kroppen övervinner en sjukdom, en infektion, innan symptom hinner uppstå.
Och när det förvärrar immunitet, då är det alltså någonting som man har skaffat själv. Det beror på att ens immunförsvar har lärt sig att eller tränas upp och bildat rätt antikroppar och har minnesceller som kan producera de här snabbt vid en ny infektion. Så vi går vidare och pratar om det här mer senare i nästa video.